Välkomna till Almö i Blekinge skärgård. I Almö naturreservat röjer Jonas Karlsson sly och buskar. Platsen är vacker. Det är hagmark som ska hållas öppen mellan träden. Här mullrar en 6,7 liters kumminsexa doft. Motorn sitter i en Hudik 1260B. Maskinen har hydrostatisk transmission med två växlar. En Hudik 1260B, årsmodell 2010. Den har gått lite drygt 3000 timmar. Kör med ett buskröjningsaggregat för tillfället. Och ja, röjer upp lite här. Tycker den är väldigt bra, väldigt snabb i hydrauliken om man jämför med de lite äldre maskinerna och ja, trevlig förarkomfort. Helt suverän till att ta sig fram i terrängen. Med buskröjningsaggregatet som sitter monterat på huddingen förvandlar Jonas snabbt buskar och sly till öppna ytor. Aggregatet är ett Hinnagårds mekaniska. Det är ungefär ett år gammalt. Modellen heter AX och är en kättingröjare med hydraulmotor från Sunfab.